Vi kommer närmare och närmare det här med att faktiskt göra spelet. Vi tar nästa steg. I vårt spel så har vi nu tittat på våra sprites och jag vill skapa mig lite material som ska använda de här spritesen. Så vi går till Materials-mappen och högerklickar och säger Create Material. Det materialet som vi vill börja med är jordmaterialet, alltså den som ska vara på jorden helt enkelt. Till jordmaterialet så vill jag använda min jordtextur, så med den markerad så får jag upp allting som har med jordmaterialet här borta. Det jag vill ändra på är att jag vill lägga på den här texturen som jag har. Min sprite som heter jordblock drar jag in och släpper på Detail albado. Så på den så tar jag och släpper helt enkelt min och då får jag ett material som ser ut på det där sättet. Jättebra. Nu har vi gjort oss en ett ett material till jorden. Jag tycker vi tar och gör även ett material till himlen så högerklicka på materials mappen och säger create material och vi kan väl kalla det för sky Material, ursäkta för all Swinglish som blir here and there. Så vårat sky Sky-material, samma sak. Jag tar min eh, Sprite och släpper på detail Albedo nummer två. Man kan ju släppa sin bild på alla de här olika mapparna som finns här. Eh, Beroende på vad det är man är ute efter, vill jag till exempel ha en bumpmap så kan jag lägga den där. Och vill jag ha en high-map till exempel så kan jag lägga den där. Sådana här texturer är smidigast att lägga på just detail map X2 som den där heter. Sen kan man om man vill göra normal och grejer också såklart. Men eh, nu har vi gjort de två materialerna. Eh, jag vill eh, ha lite ljus i min scen så jag tar och lägger till en eh, light av typen directional light. Kan flytta upp min directional light så att den inte ligger rakt i scenen och stör lite grann. Färgen på mitt Directional Light är vit, det blir jättebra det där. Så nu vill jag då ha en mark här som jag ska kunna springa på. Jag tar och gör ett 3D-objekt av typen kub. Jo, jag vet att det här är ett 2D-spel. Vi kan göra 3D-objekt i, 3D, i 2D-spel också. Det enda som blir är att vår kamera kommer att vara en så kallad ortografisk kamera som filmar det som om det vore 2D utan perspektiv och så vidare. Vi tar det om en liten liten stund, men vi gör först den här kuben. Vi kallar den här kuben för mark. Exempelvis. Jag vill ju att min mark ska vara jättelång, den ska liksom täcka hela spelytan, så jag vill skala upp den här ordentligt. Låt oss säga 600 lång och eh, lite höjd får den väl ha också. Jag tror att bilden var fem hög så vi tar väl 600 gånger 5 på den där så att vi får storleken någorlunda rätt på varann marken. Nu ska vi ha vårt material, vårt jordmaterial på den här marken så under materials tar jag mitt jordmaterial och drar och släpper helt enkelt på den där. Nu ser vi vissa saker som inte blev precis som vi hade hoppats på. Exempelvis så är marken roterad så vi kan väl ta och rotera upp marken så att den här gröna delen kommer uppåt i alla fall. Sen så ser jag ju faktiskt att den här behöver ändras lite grann i tiling led. Så vi tar och tittar på vårt material och på på materialet ska vi titta. Där har vi vårt jordmaterial. Vårat jordmaterial får vi kika lite grann vad det gäller tiling och tilingen är ju hur ofta det här materialet ska upprepas. Om vi drar lite i de här spakarna så ser vi när materialet börjar se lite mer rätt ut. Ja, vi kan ju naturligtvis sitta på det här lite mer detaljerat, men någonstans... Vad ska vi säga? Någonstans där så börjar materialet se någorlunda rätt ut. Så det där blir bra. Jag tycker dock att marken är kanske lite långt upp så vi tar och markerar marken och flyttar ner den. Då kan vi då titta i spelplanen hur långt ner vi vill ha våran mark helt enkelt. Låt oss säga där nere någonstans. Så dags att göra även himlen så vi tar och gör oss en nytt 3D objekt av typen kub. Kallar den här för himmel exempelvis den här himlen. Vi tar och resetar transformen för den där. Vi kommer att ändra alla delarna i transformen, men ändå. Eh, himlen vill jag ska vara lika lång. Jag vill minnas att vi sa 600 i bröd. och sen så drar vi upp en del i höjdled på den. Låt oss säga att vi gör den 20 hög den här marken. Det är bra om den är eller den här himlen. Det är bra om den är lite högre än vad det egentligen behövs eftersom vi ska kunna hoppa uppåt också. Så där, vad vill jag då ha för material? Jajamän, sen det är ju Sky-materialet som jag har ha på min himmel. Vi ser att även den här är upp och ner så vi tar och roterar även den där 180 grader. Jag ser på mitt material att vi kommer att behöva ändra tajlingen även på det materialet för att få den lite mer som vi hade tänkt oss. Och I X-led så vill vi tajla lite grann så att målarna kommer lite närmare varandra och se någorlunda rätt ut. 21,79 verkar vara någorlunda rätt. Vi tar och ändrar det där till 22 exempelvis. Så vi får en heltalssiffra på det. Så nu har vi gjort vår eh, våran mark. Vi har gjort våran sky. Jag tycker att vi tar och flytta sky lite nedåt. Som vi ser så sky åker bakom jorden och detta är på grund av att marken ligger överst. Vi skulle också kunna gjort på det sättet att vi hade ändrat vilken order in layer som de här olika komponenterna har för att skjuta dem lite framåt och bakåt. Våran Skybox är ju just nu den här blåa färgen. Om vi i vårt spelfönster tittar så kommer vi att se att det är den blåa färgen eh, som är våran bakgrund. Jag vill ju ha den här skyboxen till svart, så vi tar under window och rendering. Tittar på lightning. Vi får upp den här rutan som har med Lightning att göra. Det jag vill ändra på är mitt environment lightning och det jag vill göra är att säga att min skybox som vi kan ha. Jag vill ha inte den här blåa färgen. Jag vill att den ska gå i svart helt enkelt bakom där så vi ser det inte riktigt i bilden nu. Men nu är skyboxen helt enkelt svart så det klipper över till svart i våran bild här så där går den nu över till svart och sen så kommer himlen i sig att vara en svart himmel också. Om vi tittar på våran kamera, så kameran är ju av typen ortografisk. Vi kan sätta lite saker på kameran, just nu är den ortografisk. Det finns två typer av kameror. Det finns ortografiska kameror och det finns perspektivkameror. Vi ändrar det i vilken projection det ska vara. En ortografisk kamera filmar helt enkelt en fyrkant. Vi skulle kunna titta på våran kamera. Om vi slår av 2D-vyn på det här så ser vi de här långa sträckorna. Där ser vi vad våran kamera filmar. Kameran filmar en fyrkant och det är den här fyrkanten som vi har här som helt enkelt den här kameran filmar, och den filmar liksom fyrkantigt. Och sträckorna här är helt parallella med varandra. Så ju längre bort vi tittar, desto... Ja, allting kommer att bli fyrkantigt. Alternativet är att ändra det till en perspektivkamera och om vi tittar på en perspektivkamera så kommer den att filma mer som en kon. En perspektivkamera är ju kanske det vi är vana vid, men en ortografisk kamera som vi vill ha på ett 2D-spel, den filmar som en fyrkant längst fram. På en ortografisk kamera, vi sätter förresten bakgrunden på kameran till en svart färg också, så klipper den garanterat på ett rätt sätt. Här har vi en ortografisk kamera. På våran ortografiska kamera kan vi sätta Clipping Plane Near och Far. Om vi tittar på hur kameran filmar i det här läget så minskar vi det här Far. Det som händer är att vi bestämmer hur långt ska kameran filma. Låt oss säga att vi sätter vårat Clipping Plane Far till att vara närmare än vad våran bakgrund är vårat spel är så blir det bara svart och drar vi då upp så att vi till och med filmar våran scen så kommer vi att se någonting i kameran så det finns en skillnad där mellan ner och Plane. på samma sätt så kan vi då titta på ner det är hur nära oss som vi ska filma om vi nu sätter att vi ska börja filma bakom scenen så filmar vi härifrån där kameran är placerad just nu och så filmar vi ditåt helt enkelt och eftersom nu kameran står på fel sida om objektet den ska filma så filmar den helt enkelt ingenting så vi tar och sätter tillbaka den hit någonstans så att vi vet var någonstans den ska vara när den filmar så att vi filmar helt enkelt det vi vill se Jag kan snygga till värdena lite grann här okej okay. Vi har än så länge en himmel och vi har en mark. Vi ska ju ha en spelare som ska springa här nere på marken vad det lider också. För att inte den spelaren ska krocka med bakgrunden så kan vi göra någonting konstigt. Med himlen markerad. Himlen existerar här. Jag kan i himlen dra den bakåt. Som vi ser på våran spelvy här nere i det som liksom kameran ser så blir det ingen som helst skillnad i och med att vi filmar hela tiden den här ortografiska vyn så ser jag ingen skillnad när jag flyttar min kamera. Nu blir det bara svart för nu ligger kameran på fel sida om objektet så nu är det bara marken som jag ser. Om jag drar in min bakgrund till där faktiskt världen är så filmar vi ända tills vi kommer till var farpunkten var på vår kamera. Så långt filmar den inte, så den klipper väldigt abrupt hur långt den ska filma. Jag brukar ta och eyeballa in det här lite grann så att jag får bakgrunden att ligga lite bakom så att jag kan springa på ett snyggt och smidigt sätt på min, på min mark här nere sen. Så om vi tittar noga, det är svårt att få rätt vinkel på det här, men nu ligger helt enkelt marken lite bakom kameran. Kan flytta den lite längre, lättare att se. Så, så nu ligger marken lite längre fram och himmelsmaterialet ligger lite längre bak. Om vi då tittar på våran himmel så ligger det en box collider på himlen. Det ligger alltid box colliders på saker och ting. Vad det gäller just himlen så är det ingenting som vi behöver någon collider på. Den ska ju bara existera som en bakgrund. Så det jag gör att på min himmel, det är den vi har valt, så tar jag och trycker på de här tre prickarna och tar bort min box collider. Den kommer jag inte att behöva. Så remove component på den. Marken å andra sidan är ju den jag ska springa på, så marken vill jag ha en Collider på. Men eftersom det är 2D-spel som jag gör så tar jag bort Collidern av typen Box Collider, tar bort den Collidern och lägger istället till en Box Collider 2D. Så nu har vi på marken en Box Collider 2D och det där stämmer lite bättre ja. Om vi då tittar på vi 2D-vyn genom att trycka på 2D-knappen här uppe. Sådär, nu ser jag hela mitt spelfält i 2D-vyn. Kameran har vi här någonstans. Om vi markerar kameran så ser vi att kameran är här. Jag vill att mitt spel ska börja omkring där. Så jag markerar både marken och himlen. Väljer mina flyttarverktyg och flyttar helt enkelt Eh, marken och himlen så att det börjar på någorlunda rätt ställe. Vill jag veta det här lite mer exakt så tar jag ändra Free Aspect till 16.9 Aspect. Så då får jag ut vad det är jag kommer att se på skärmen. Så kan jag då flytta den här så att den helt enkelt täcker upp sådär någonting. Och så lite extra så att vi får ett snyggt mål där i början också. Så nu tycker jag nog att vi har börjat lite grann på det här spelet. Så jag tar och sparar mitt spel genom att antingen trycka på File, Save Project och Save Scene. Eller med tangentbordet som vanligt Ctrl S för att spara det där. Så. Nu har vi äntligen någonting som vi kan titta på i spelet. Vi tar och fortsätter om en liten stund.